Tjenare, Karlsson Team Helan och Halvan. Nu äntligen är jag ute på sjön och vädret är tillräckligt bra för att jag ska kunna göra den här vertikalfiskefilmen efter gädda som jag har pratat om så länge. Så nu är vi ute. Befinner mig i en relativt djup källsjö i Småland. Svårfiskad, ont om fisk, men de gäddorna som man får upp brukar vara lite roligare. De här tusenbröderna man pratar om, när man då spinnfiskar så brukar tusenbröderna vara i 2-kilosklassen. Tusenbröderna när du vertikalfiskar brukar ligga på 4-5 kilo. Så det är lite högre snitt. Ni har ju då fått möjlighet att ställa frågor både via Facebook och YouTube. Och det är lite det som jag kommer ta upp och svara på idag. Alla frågor kommer inte med, men jag tar så många jag hinner. Och frågorna är bara sammanställda på enklaste sätt. Inte någon form av logisk ordning. Det jag gör just nu då, eller det jag pysslar med, det är ju då pelagiskt vertikalfiske efter gädda. Jag prickskjuter gädda. Motsvarande som man gör med gös, men funkar även med gädda då. Smidigast är väl att vi drar igång. Så jag räknar med att jag spelar in i ungefär 30 minuter. Och får jag fisk på 30 minuter så är det ju jättebra. Får jag inte det så är det tråkigt. Jag kommer inte klippa någonting heller, utan säger jag galna saker så ja, då får jag stå mitt kast helt enkelt. Vi drar väl igång med första frågan helt enkelt. Vilka egenskaper bör en vertikalmotor ha? Det finns ju, jag är ingen motorexpert. Men jag har kört Yamaha, Honda och nu då Mercury. Och det jag gillar med Mercury-motorn som slår alla andra, det är att normalt sett så sitter ju växelspaken då för back eller framåt här på eller på sidan. Mercury sitter ju i handtaget, så bara genom att jag vinklar åt andra hållet så kan jag enkelt justera back och framåt. Och Bertilsson har en likadan motor fast 30 hästars. Jag har en 20. Men det är väl det viktigaste kan jag tänka mig just med vertikalmotor. Det är att det finns ett enkelt och bra reglage för växeln då, så att man inte behöver sträcka sig jättelångt varje gång. Så det är väl det. Motorstorlek, ja, det beror på hur stor båten är. Det finns massa tillägg, men man kan köpa fyrbladiga propellrar med mera. Det är något som jag kommer skaffa till min motor här. Jag har en, men den är till min gamla motor, så den passar inte längre. En bra fråga som man kan ta i början. Det är väl den enda frågan som ligger rätt på så sätt. Vad ska man satsa på att köpa om man vill börja vertikalfiska på nybörjarnivå? Jag kan ju först då gå igenom vad jag kör med. Jag kör med ett ABU Volatile 60 gram. Volatile Vertic. Nej, jo. Volatile Vertic. 60 grams. Det är ju ett spö som är framtaget av Håkan Fransson. Så jag kör två sådana spön med respektive då Revo Beast på. Lina kör jag 020 Spiderwire Invisibraid. Och Tafs så kör jag en 1 mm fluorkarbon. Men bra att börja med. Ett spö, alltså är man då intresserad av vertikalfiske överlag, så 40 grams skulle jag väl säga är vettigt att börja med i alla fall. För då kan du då på ett enkelt sätt även fiska gös med det. Men
Men jag skulle idag inte kunna fiska med ett 40 grams då. Jag har ett bete som väger ungefär 100 gram sammanlagt med skalle och grejer. Men till att börja med funkar absolut med ett 40 grams. Rulle behöver inte vara så jättedyr i början. Det går bra med en Black Max-rulle. Jag är löjligt förälskad i Daiwa Megaforce. Kör jag till gösfisket nu. Började vertikalfisket med gädda. Med den rullen funkar skitbra. Bra bromsar och... bra rulle. Så... Sen finns det ju kompletta paket för vertikalfiske. Så leta efter ett komplett set. Som är runt 40 gram. Gärna mer, men 40 gram funkar absolut. Och sen i och med att man då förutsätter jag tycker att det är roligt med vertikalfisket, så kommer man ju köpa lite nya grejer. Och då kan man ju kosta på det. Det är ju dumt att köpa grisen i säcken och lägga ner massa tusenlappar innan man vet vad det är man vill. Kan ju gå igenom ekolodet lite då. Som ni ser så har jag på vänster sida i bild så har jag ju det vanliga 2D-lodet, och det är ju det då som går rakt ner. Det klassiska. Och sen till höger så har jag ju mitt side-scan. Och det möjliggör då att jag ser i sida. Vilket är bra om det står en fisk då 20 meter till höger. Så får jag inte in den på mitt vanliga 2D för att jag är för långt ifrån. Men däremot så kommer jag se den på mitt side-scan. Vi ska se här. Åka på en fisk så ska jag försöka prata mer om vad det är jag ser. Och det kan vara så att ni ser saker jag inte ser, för jag har solen nu. Rätt dumt i förhållande till min givare här. Men det jag gör då är att jag antingen letar träffar på sidescan eller letar stora bågar på 2D-lodet. Ekolodet skickar ju ner en kon som blir större ju längre ner man kommer, och alla fiskar då blir ju bågar för att det är alltid längre till kanterna av konen än vad det är i mitten rakt under båten. Så därför blir det ju att fisk kommer, står då på 11 meter, men när han kommer in i konen så träffar han ju sidan på konen, och det är ju längre därifrån upp till givaren. Och då tror ekolodet att fisken står på 12 meter, och sen ju längre rakt under båten den kommer, desto högre upp kommer ju fisken då i förhållande till konvinkeln. Och därför blir ju då fisken går in på 12 meter, stiger upp till 11 och ner till 12 igen, och därför blir det då bågar. Och det har ju inte med att fisken stiger, utan det har ju med då konen som jag pratar om. Kommer jag göra en ekolodsfilm, del 3, där jag pratar mer konvinklar och lite sånt där bra att ha. När man då ser en fisk på sidescanet så blir det en tydligare vit prick. Och säg då att man ser en vit prick nu på 20 meter. Så innebär det inte att fisken står 20 meter åt höger då exempelvis, utan det bygger på att den är 20 meter ifrån givaren. Så att bara då för att man ser en fisk på 20 meter så kan fisken stå på 19 meters djup, men jag behöver bara flytta båten då säg en meter i sida för att komma rakt på fisken. Och där kan man bli lite lurad av emellanåt. Så sträcket ni ser i mitten, det är då om man säger båten. Sen är det två stycken vattenmassor på respektive sida. Det är då rakt ner och höger och vänster. Och sen kommer då botten. Så du kan se fisk antingen i frivattnet eller då i bottenstrukturen. Man kan använda bottenstrukturen med för att se om fisken står högt eller lågt, så får man en liten uppfattning om hur långt bort fisken är. Ser jag en fisk i till exempel bottenstrukturen och så ser jag en svart skugga väldigt nära fisken, så är det ett tecken på att fisken står vid botten någonstans och trycker.
Och samma sak om jag ser fisk som står på, i det här fallet då, säg 20 meter. Och så ser jag skuggan en bra bit bort. Så är det då ett tecken att fisken står högt. För att då blir ju skuggan längre bort sett ifrån fisken. Jag hoppas att vi åker på något så kommer det bli mycket, mycket lättare att förklara. Men det här vertikalfisket är ett evigt båtåkande. Bara leta fisk hela tiden. Men sagt, jag kommer göra en ekolodsfilm där jag pratar mer om det här. Och då även kan rita upp, för att sitta så här och prata om ekolodet är skitsvårt. Som ni ser med då på structure-scannet så ser ni att det är blått på ena sidan och så är det mer vitt på vänstersidan här. Och det är tecken på att det blir ett grund som går upp. Och då blir det väldigt tydligt, alltså det blir väldigt stark träff då, signalerna kastas tillbaks till givaren väldigt hårt. Och då blir det vitt. Så är det vitt, är det ljus färg, det beror ju lite på vad man har för palett. Men ljusare färg, då grundar det upp, blir det mörkare så blir det djupare. Hur letar du efter gäddan? Det var en hel del frågor just hur jag söker. Och numera då så använder jag ju sidescan. Jag går inte så mycket på bottenstruktur, alltså hårdheten med mera. Däremot så, det här är ju en så pass djup sjö. Men annars så letar jag djuphålor. Det finns några sjöar jag fiskar i där det är kanske då, säg att det är 15 meter djupt. Men det finns några hål där det är kanske då 20-25. Då är det runt de hålen jag letar. Annars är det vid betesstimmen. Det är väl det vanligaste. Och som ni ser här så är det inte så hemskt mycket betesfisk i den här sjön. Tyvärr, det är väldigt långt mellan alla fiskar. Men betesfisken är väl, det var så jag började. När jag började med det här för 3 år sedan kanske det var. Då åkte man runt och sen åkte man in i ett betesstim och sen låg man och cirkulerade runt betesstimmet, för att oftast då så står det fisk i anslutning till betesstimmet. Och det jag gör är att jag letar fisk som står mellan 20 och 10 meter. Jag har tagit gädda ner på, tror jag, 30 meters djup. Men det är lite vanskligt att ta dem där nere. Vi ska se, det där kan vara en gädda. Det syns ingenting på. Vi ska se, vi släpper ner så får vi se vad som händer. Se om vi får en reaktion, om det är något. Det är så jäkla klart i vattnet här med, så man behöver inte släppa ner så nära fisken för att få en reaktion. Just för att de ser betet så tydligt. Gäddorna har väldigt, väldigt lätt att upptäcka fiskar. Eller byten. Så oftast så börjar de stiga redan när betet är 10 meter ifrån, så ser man ändå en reaktion. Vi får se om vi åker på något. Det blir lättare att förklara om vi åker på en fisk. Så. Men det märks den dagen. Jag fick en fråga om jag har vertikalfiskat i Värmland. Och hur man beter sig där. Nej, det har jag inte gjort.
Men däremot så har jag svårt att tänka mig att det skiljer så där jättemycket. Utan ge det ut bara. Testa olika beten och färger. Så får vi se om det... Ja, så är det ju bara att se om det hugger. Som sagt, kommer det in en fisk i bild någon gång så kommer ni se hur jag släpper och när jag stannar och så vidare. Men just nu verkar det ju vara rätt trögt. Minnet är ju kort men gott, men jag vet inte om jag sa det, men jag fiskar mellan 10 och 20 meter idag. Men det har med att jag upplevt, för det har precis varit fullmåne och jag har upplevt att många gäddor far illa när man tar dem djupare när det är fullmåne. Just att de blir så uppblåsta. Så därför så fiskar jag lite grundare idag. Och sen är ju fullmånetider är ju ingen höjdare. Jag har ju fått en hel del frågor om just ekoloden och så vidare. Men jag kommer göra en film om ekolod, men lite kort då så... Inställningen jag har i ekolodet är att jag kör på grunt vatten men manuellt ställer in djupet. Så jag har på grunt och normalt sett går grunt bara till 20 meter. Men genom att jag då manuellt anpassar djupet så ställer jag in det på 40 meter. Rätt eller fel, det kanske är bättre att köra djupt vatten. Jag har faktiskt inte en susning, men nej, jag har kört så här och det har funkat jäkligt bra. Nu får jag en massa störningar. Det är för att Bertil som ligger nära. Favoritbeten. Ja, vertikalfisket är ju lite roligt på så sätt att man får ha gärna lite andra typer av beten. Så jag har ju dels bygger jag ju beten själv då för det här ändamålet som ser ut så. Som kallas Lucille. Men jag fiskar även med Finesse 10 tums. Och har det blivit mindre sen jag började bygga egna beten. Där är finessen. Ja just det, den sitter ju här på. Och det är en Finesse 10 tummare. Också ett riktigt bra beten. Så det är väl mina två favoritbeten. Mitt egna och sen då finessen. Ja.
Han fick lite... Ni ser att det blev... Ja, det ritade lite där på under 20 meter. Så kallat för-eko. Oftast så kommer det in en fisk, en lite större fisk, in i konen. Så ser du, får du förvarning om att det är en fisk på väg in innan fisken har kommit till konen. För konen som ser ut så då, utanför konen, så är det ytterligare lite signaler som skickas ut ifrån givaren då. Och därför kan du se en, kan du få in fisken på tvådelordet innan fisken är i konen då. Och just den brukar, den använder jag väldigt mycket till att bedöma storleken på fisken, liksom hur stort förekot är och hur tydligt det är. Så kan det vara en liten fingervisning. Sen är det ju inga regler utan undantag så. Fisk alltså, det är ju fantastiskt. Kan ha varit något som ni ser där på vänster sida på kanske 15 meter. Ja, det där kan vara en gädda, vi ska se. Även om du gav en väldigt konstig träff. Inget föreko eller något. Några den har sett. Sen ligger en bit över. Så den ligger där nere och spanar upp nu. Lite utanför konen. Retar den lite. Där är jag! Gött! Ska vi se här. Inte in i motorn. Och det är det här som är det roliga med det pelagiska fisket. Det är att det är sån jädra tryck i gäddorna. De simmar ju runt väldigt mycket och får därför en bra kondition. Och jag pysslar inte med hov heller. Just för att jag har tvingats ta död på så många gäddor utan. Det är bra. Så. Lugn. Perfekt krokad. Så där.
Här har ni en pelagisk gädda då. Och de brukar vara väldigt fina. Ljusa under till och mörka över till då, för att de finns i pelagen. 90-94 ungefär. Så det är en helt okej fisk. Släpper vi tillbaka den. Så det är. Trevligt. Och den högg ju på mitt bete här. Lucillen. Mycket trevligt. Och det ser ni på lodet att han sticker ner. Han simmar neråt där. Nej, det här betet har varit grymt bra. Det har tagit både gösar på 6 plus och jag tror att det är ett gäng gäddor på 9 kilo som har tagits på den här då. Så det här kan ni köpa om ni vill. Det är bara att höra av er. När man då har tagit en gädda med, så är det samma sak med gösen. Så blir den förmåga att skära in lite. Så har man dragit en fisk, så kasta ut lina och veva in då. Så risken är annars att nästa gång du släpper så kommer betet stanna för att det då har skurit in i rullen lite. Så där. Då är vi i fas. Gött med lite fisk också. Som ni såg så blev ekot väldigt konstigt. Det blev inget föreko. Vilket jag inte riktigt förstår. Men ibland så funkar inte tekniken som man vill helt enkelt. Så ser jag, nu har vi något här på 15 meter. Ser ni då att det blir en tydlig. Och på structure scan ser ni att det blir ett streck på 15 meter. Vi ska se här. Då svänger jag upp. Vi ser om vi åker på den. Där har vi den. Ska vi se. Ja, han har sett. Han kommer. Sakta, sakta. Retan lite. Jisses vad långsamt det går. Han kommer nog inte vilja hugga nu. Han står väldigt grunt. Eller väldigt ytligt. Vi ska se om vi kan få en träff på honom igen. Se vart han står. Han står till vänster lite. Det är svårt när fisken står så pass nära båten, för att då blir de väldigt skygga. Och speciellt i den här sjön när det är väldigt, väldigt klart vatten, så störs de mycket av båten. Vi ska se om vi kan jaga rätt på den igen. Någonstans i krokarna. Men där såg ni ju då det där förekot jag pratar om. Nu kommer han där, ser ni förekot igen här. Står väldigt, väldigt långt upp. Vi ska se om vi kan.
om vi kan lura. De blir kinkiga, men det... Jag tryckte dem. Nej, han kommer inte hugga. Han kommer gå ner. Då fick ni även se det. Alltså fisk som står väldigt högt upp, speciellt på väldigt djupa vatten, är i regel svårfångare. Vi ska se här så det inte drar ut på tiden. Hur långt över fisken stannar jag med jiggen? Beror lite på vattnet, men jag släpper egentligen ner tills jag ser en reaktion. Det kan vara en liten skiftning. Gäddan liksom vänder till där nere. Då kommer ekolodet blinka lite. Då vet jag att fisken har sett. Då är det bättre att hålla den en bit över. Så att den tror att den liksom smyger sig på. Så allt ifrån 2 meter till 10. Och när gäddorna verkligen är i farten så... Då smäller det. De är lite... Den där var ändå lite försiktig, tycker jag. Den som jag fick upp där. Men det... Ja, det... Så fort man tror att man har knäckt koden så nyser man. Och så börjar det blåsa åt andra hållet. Och då är man tillbaka på ruta 1 igen. Årstid och temperatur. Det här fisket är absolut uteslutande sommarfiske. Det ska gärna vara 30 grader i luften och 20 grader i vattnet. För då står fisken pelagiskt. Så på det sättet jag fiskar är att på våren så spinnfiskar jag. Nöter i vassen. Och sen i och med att det blir varmare, gäddan leker och börjar dra sig ut ifrån lekplatserna, så följer jag med hela tiden då. Och min teori är ju då att man kan följa gäddan genom hela årstiden då. Så på våren, långt inne, och sen successivt ut till högsommaren då är man på det djupaste och fiskar. För att det är kallt i vattnet och betesfisken går in där. Eller ja, går in på det djupa. Och sen så senare på hösten då så börjar man dra sig inåt igen och så avslutas det med att man står och spinnfiskar i vassen. Och det har funkat förbannat bra för mig så... Men det beror ju, alltså, beroende på var man fiskar och allting. Så, som sagt, det finns ju ingen kod för att lösa det här. Wienerbröd eller kanelsnäckor. Wienerbröd. Vilket djup är max för gädda? Gösen har ju en sluten simblåsa. Och är därför mycket känsligare än vad gäddan är då. Men det beror lite på årstid och fullmåne eller inte. Men absolut inte under 25 meter då. Och tar man dem på 20-25, då får man drilla fisken väldigt försiktigt. Annars så är risken då att fisken kommer stryka med på grund av tryckförändringen. Gösen är 10-13 meter någonstans där. Och gäddan då 20-25. Oftast är det svårt att se. Att kunna urskilja fisken då på 25 meter. Vad det är för något. Mycket lättare om fisken står 20-10 meter där någonstans. Nej, då tror jag att tiden är ur led. Nej, men förbi i alla fall för den här gången.
Det var väl ett ganska segt avsnitt som jag tror. Det blir inte roligare än så här. Och det är ungefär så här vertikalfisket är. Man åker mycket båt, släpper på någon fisk, får upp en gädda. Ha det gott, så hörs vi. Hej hej!